Hej och välkommen till SM6 YSON Air. Och på den Youtube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Mitt namn är Mattias och du är varmt välkommen. Ja, idag så har vi en helt fantastisk dag i Onsala. Och det passar inte bättre ändå än att prata om portabelutrustning. Hur man kan förvara den på ett smidigt sätt och hur man enkelt kan ta med sig den. Att skapa ordning och reda bland sina amatörradioprylar. Ja, jag har väldigt lätt för att både förlägga en och två saker. Adaptrar, laddare, ja, var ligger de nu någonstans igen? Men nu tror jag att jag börjar få ordning på det hela genom ett praktiskt verktygssätt jag tänkte visa här. Ja, ordning och reda på amatörradioprylar är ämnet här, så du är varmt välkommen. Nu kör vi igång. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, really nice to hear you. You are 5x7 here at the parkover. Under åren så har jag haft olika typer av förvaringslösningar för min amatörradioutrustning. Det har varit olika former av byråer, plastlådor, verktygslådor. Men ja, det gick lite överstyr här med all min portabelutrustning. Men jag tänkte jag måste ju få ordning och reda på detta en gång för alla. Så jag har nu varit iväg på Rusta och köpt lite olika lådor. Det är en verktygssats jag tänkte skulle visa er. Jag har ju installerat min batterilåda i en av de här sedan tidigare och nu tänkte jag bygga vidare på det konceptet. För det gäller ju att veta att man får med sig all utrustning när man ger sig ut. Ja, det kanske är sällan man har med sig allt detta när man ger sig ut. Men åtminstone hitta alla kontakter, kablar och sladdar så man vet var man har dem någonstans. Ja, det är ju en förutsättning så att rätt saker hamnar i rätt väska när man ger sig ut. Och jag använder mig olika typer av ryggsäckar, midjeväskor, bröstfickor och så vidare. Och då vill jag ju när aktiveringen är klar lägga tillbaka alla mina saker på rätt plats. Så jag vet var rätt plats är nästa gång. Så jag kan packa den väska jag behöver som lämpar sig mest för den aktivering jag tänker ägna mig åt. Och varför inte också kunna ta med sig dem så här smidigt i bilen om man nu ska ut på en liten större portabeldag. Ja, för nu här i sommar så kommer det vara flera stycken spännande portabelaktiviteter jag ska på. Nu på lördag ska jag besöka och givetvis vara en del av Kungsbacka radioamatörers Field Day. Gå gärna in på sk6ku.se och läs mer om den här trevliga Field Dayen. Jag kommer vara med på Öland här i slutet på juli. Det kommer ju bli supertrevligt. Och då är det gott att kunna ha med sig lite saker väl förbackat och man vet var de finns någonstans helt enkelt. Ja, det ska bli riktigt spännande att se och utvärdera också efter sommaren hur det har blivit. De här verktygskitten kommer alltså från Rusta och heter Mech Tools och jag tänkte jag skulle börja med själva bottenlådan. Det finns alltså olika tillval. Jag är inte säker på att jag har alla, men jag har ju några här som jag tycker verkar smidiga. Och här har vi då bottenlådan och har ju då möjligheten att dra upp det här handtaget så man kan rulla den här lite grann. Jag tänker mig kanske att det här är väl inte superkvalitet, men det kommer väl funka fint för att dra in i garaget, ut till bilen och ut till portabelbordet eller vad man nu avser att göra så att säga. Men det ska bli förstås intressant att se här under året hur det har hållit helt enkelt. Det är ju bra spännband eller spännfästen här så man kan spänna fast lådorna på varandra. Så det tycker jag verkar gediget. Bra spännen här. Och vad har vi då i lådan? Här fanns det 2 stycken avdelare. Och en del har tagit ut och en del har behållit. Och i ena delen så har jag alla mina Life på 4-laddare. Ja, de kanske inte måste ha med på min portabeldag. De kanske inte måste ha med den här lådan alls. Men jag vet alltid var alla prylarna ligger någonstans. Så jag vet var jag har mina laddare. Här är också extra antenntråd om man nu tänker göra ett projekt. Eller någonting går sönder om man är ute på en längre aktivering. Man kanske är borta i flera dagar. Då tror jag det kanske kan vara bra med lite extra tråd. Ibland har jag med mig min stora mast. Och då bör jag använda sån här tellspik och en gummiklubba så jag kan dra ner dem här lite grann. Så då har jag med mig också här. Innan hade jag dem bak i bilen. Och jag har också med mig min laddare här. Ja, det är ju riktigt gott att kunna få utnyttja solcellerna. Ja, det här är ju perfekt att kunna ha med sig på ett smidigt sätt när man är ute. Särskilt då lite längre. Och den här väger ju hyfsat men inte allt för tung. Men jag vill inte stoppa ner den i ryggsäck, men det känns väldigt smidigt att ha med sig på det här sättet.
Ja, nästa del tänker jag att jag ska ha min batterilåda så tyngden kommer ganska långt ner. Hade kanske till och med varit smartare att ha haft den i den här lådan, men jag vill ha en lite mindre emellanåt. Och väldigt smidigt att sätta fast då min batterilåda med mitt 100 watts eller 100 amperes Life på 4 batteri. Så inga konstigheter, sitter bra. Sedan så har jag ytterligare ett par lådor. Och här har vi nästa del. Enkelt att sätta fast som sagt var. Och här i har jag en hel del godsaker. I de här lådorna så följer det med 2 stycken avskiljare. Och jag har kvar de här avskiljarna i den här lådan. Och på ena sidan här så har jag mina Life på 4 batterier som är lite mindre. Här har jag ett för 12 ampere som jag ofta har med mig ute till min 891. Jag har mitt 6 ampere så jag ofta har med mig ut till min FX4 CR. Vad mer? Ja, jag har med mig min lilla fältnecessär. Jajamän. Här har jag allt jag behöver för min FX4 CR. Och radion just nu ligger här i. Och här i botten så har jag kastlina kastlod i en mesh pocket. Vidare så har jag mina antenner. Och här har vi i form av QRP-antenn. Riktigt bra att ha, max 20 watt. Här har jag min lite mer rejälare enmatad antenn som klarar högre effekt, vilket kan vara bra att ha ibland om man nu vill köra digitala moder och Winlink och så vidare. Vad mer? Ja, här har jag också mina enmatade antenndelar som tillhör min Chameleon antenna 2.0. Jag har min motvikt och min sloperantenn som jag använder till min Chameleon-uppsättning. Jag har min annan till Chameleon här. Och inte minst så har jag ju då min 15 meter långa koaxialkabel med inbyggda friter. Det här motsvarar RG58. Och här är också adaptrar som passar till BNC så det alltid fungerar snabbt och enkelt till min FX4 CR. Jag ska inte behöva tänka så mycket utan automatiskt när jag vill packa min ryggsäck så ska jag bara kunna ta det här och stoppa in i ryggsäcken så att allting är med. Ja, på ena kanten här så har jag min diggerigg-väska. Jag har ju alltid monterat på min Jace 891, men här finns det kablar utav olika slag som jag då behöver till detta om så skulle vara fallet. Och om någonting går sönder, det kan ju hända, och det här med powerpole kan ju faktiskt gå sönder. Det är inte helt felfritt. Så här har jag med mig min powerpole-tång. Jag har med mig en vanlig skalare. Med mig min morakniv. Och en lite större skruvmejsel här i. Och som sagt var, här handlar det också om att kunna ha ordning och reda i garaget. Det är ju inte säkert att jag behöver allt det här. Det kanske inte är säkert att jag tar med mig den här lådan. Men jag vet alltid vad de här prylarna är som jag behöver. Och det känns riktigt bra. Och nu till min sista låda. Som har ett genomskinligt lock. Och det är ju rätt så bra med ett genomskinligt lock. Så att man helt enkelt ser vad man har. Så man enkelt kan hitta dem. När man tittar ner, när man står och planerar sin aktivering. Och ja, helt enkelt se vad man har. Och får vi se hur det här locket kommer hålla. Det ska bli intressant att se förstås. Och frågan är vad vi har här i. För nu börjar det bli riktigt spännande tycker jag. Ja, i den här lådan så har jag då olika plastlådor. Det finns i 2 olika storlekar och de här kan man ju då enkelt ta bort om man nu vill fylla det med annat. Och jag tänker mig nu att jag ska också märka ut lådorna här med någon slags form av tejp och skriva en text. Jag vet att allting kommer tillbaka till de ska. Och så att jag enkelt får en överblick. Men här har jag då min lilla påse med alla typer av kontakter. Ja, det är ju många kontakter man kan behöva. Övergångar och så vidare. Så här finns det mesta kring BNC, SMA, N-kontakter. Om man nu skulle köra lite VHF och så vidare. Så det är väl bra att ha med sig lite av varje. Om man nu är på lite längre filday. Och om inte annat ha alla sina prylar på ett och samma ställe. Så man slipper att leta efter dem. Här har en
en låda med olika typer av 12 volts kontakter. Om man nu vill till exempel stoppa i nätdel. Här har jag mina röda och svarta och kontakter för min Powerpole-kontakter. Och ja, nu har jag faktiskt skaffat något riktigt spännande. Det ska bli kul. Vi ska göra en film om det här förstås. Här har jag nu en riktigt bra laddstation som klarar då 30 watt. Och den här kan jag nu också driva då min FX4 CR. Jag kan ladda min handapparat. Jag ska använda den till lite allt möjligt och det kommer vi göra en uppföljande video om. Och här är också då min nya 100 watt PD cigaretttags laddsgrej här. Är riktigt bra. Den tar ju då 65 watt på ena USB, 30 watt på den andra och på USB-A tar den 18 watt. Och här har jag också då en kabel som klarar av 100 watt PD. Och den har till och med då en mätare på sig så man hela tiden ser vad den levererar. Och ja, ibland kan man ju använda andra saker då än en 100 watt PD-kabel. Men om du behöver den, se då till att den alltid är med din portabelutrustning. För annars blir det lite besvärligt. Ja, sen har jag vissa andra färdiga kablar här. Här är det Anderson Powerpole till stickkontakter om jag vill ha någon slags övergång. Vad mer? Ja, jag har lite kablar här. Här har jag för Yaesu 891 en extra kabel med Anderson Powerpole på. Så vi har koll på den. Här har jag från Anderson Powerpole till cigarettkontaktshona. Den visade jag sist tror jag. Riktigt bra att ha en förlängning då om man nu till exempel ansluter då i lådan här och drar iväg denna för ladda någonting. Där det behövs då ett sådant uttag. Och här har vi likadant här då fast Anderson Powerpole till cigarettuttagshane. Här är också min voltmätare som jag kan ha med mig ut. Känns riktigt bra att hålla helt till koll på de här mindre batterierna. Vad mer? Ja, min lilla finare kabeltång. Här har jag lite extra former av mindre skruvmejslar, tång, men också faktiskt en måttstock här. Mätband, 3 meters mätband här, också Mech Tools. För om jag nu vill klippa till någonting, någon tråd för att göra någon antenn eller något liknande här, så känns det gott att ha med sig detta. Om inte annat veta var den finns när jag ska hitta grejerna i garaget. För när jag har dem överallt, ja då hittar jag inte prylarna. Mer här i då så har jag min cigarettuttagsladdare för min FT5 David handapparat. Och ja, lite eltejp. Så det är vad som finns i lådan just nu. Det ska bli spännande att utvärdera detta. Ja, allting måste man inte ha med sig på en portabeldag. Men det är gott att veta var allting finns. Så jag kan stoppa i rätt saker i ryggsäcken som jag ska ha med mig. Ja, det känns riktigt skönt att få ordning på sin portabelutrustning på sånt där smidigt sätt. Och jag har skaffat ytterligare en pryl. Jag har visat den lite kort i en av filmerna. Och det här är ett kamerastativ fodral. Och det här är värderat, gjort från Karuba. Och handtag, axelrem, sidficka, värderat. Och har också väldigt fina fästen på baksidan här. Och här har jag fast en karbinhake så jag kan sätta den på min ryggsäck till exempel. Och här i finns det olika former av spännband så jag kan låsa fast sakerna här i. Här har jag min Military Extender till Chameleon. Jag har min SS17. Enkel åtkomlig. Jag har Military Whip. Min Spike. Och nu också min 10,5 meter långa karbonfibermast. Ja, den är ju inte stor faktiskt. Och jag gör allting fast, spänt, klart här. Skönt skyddat, bra skyddat i bilen ifall någonting skulle hända. Känns riktigt skönt att ha det så här så att man vet att man har allting på samma plats. Ja, men går det att dra runt på den här lådan då, men väger den inte många kilo? Ja, den väger absolut några kilo. Vi får väl ta och prova hur den fungerar. Och ja, det ska väl funka det här och ja, jag tänker att emellan bilen och garaget och kanske ut några meter till portabelbordet så ska väl det absolut fungera. Men det känns ju ändå skönt liksom att
få ha allting samlat så man vet vad grejerna är. Och det är ändå målet och det är enkelt att kunna använda de här. Att knappa loss och ta med sig det man behöver. Och ja, jag känner mig riktigt nöjd och tycker för den här prislappen. Man medlem i Rusta så blir det också billigare. Och funktionen så känner jag mig nöjd så här. Och vi får se här under året här hur det har gått, hur grejerna har hållit här. Om jag fortfarande är lika nöjd. Men det känns ju ändå riktigt trevligt. Jag hoppas att detta kan ge dig några idéer kring förvaring utav din portabelutrustning, din POTA-utrustning. Och tack så mycket för att du tittade. Glöm inte gilla, följ och klicka in ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Och ut och kör portabelt nu så hörs vi snart igen. Allting från SM6 Yngve Erik Cesa som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.